saker. Ska man läsa vad som står? Okay. Eating multiple pieces within short period of time may cause temporary irritation, sensitive tongues and mouths. Vilken vill du ha då? Vill du vilken smak vill du ha då? Jaha, är det smaker på dem också? Mm. Ja, okej. Okay. Hej förresten. Hej. Vi ska prova på Warheads. Smakar fortfarande smaker. Åh, surströmming. Fuck. Vad är det för smaker då? Vad finns det? Lemon, black cherry, blue raspberry, apple. Jag börjar med en citron först då. Du ska väl också ta? Ja. Sitt inte där och låtsas. Och nu kom solen! Nu kom... What the fuck? Men man ska bara ta en då. Vänta, vänta, vänta. Ett. Ja, ett, två, tre. Åh gud vad surt. Inte nog med att det var citron, smak redan och citron som redan är sur. Äpple är värst i stort sett. Men nu smakar du ingenting. Ja. Nej. Det är bara början. Det är bara i början? Mm. Jaha. Och sen är det bara godis? Mm. Jaha, okej. Okay. Ska vi ta fler då? Ja. Vad kan jag ta nu då? Vattenmelon. Det smakar bättre än surströmming i alla fall. Åh gud. Oh god, oh fuck. Det här var sjukt. Jaha. Mm. Är det någonting i mitten då? Nej. Jo, någonting är det. Men du har inte sugit hela vägen. Mm. Du suger. Du med. Ja, nu då. Mm. Men innan. Ja. Fan vad det luktar surströmming alltså. Det är ganska god. Ja, men fingrarna också. Jaha. Tar vi en till då? Äpple. Vi tar den sist. Äpple sist är det värst. Okej, då tar vi black cherry. Så det här är alla smaker som finns? Okej. Man blir typ torr i munnen. Mm. Det känns som det i alla fall. Mm. Ja, nej, då var den slut. En blå då. Spottar du ut dina? Du spottar ju ut dem! Det är såklart. Jag fuskar. Okej. Okay. Blue raspberry, va? Vad fan är blue raspberry? Är det björnbär? Blå. Nej. Den var inte så farlig. Är det som man bara vant sig? Mm. Mjölksyra. Mjölksyra? Mm. Det är som helst. Flavors gone. Och äpple är värst. Mm.
Det brukar säga att det är värst. Ja, men min har ju en sån här krater. Den är helt fylld med skit. Titta där, det är helt fyllt med sånt där jävla skit. Här är spider. Undvika att tungan är på. Det kan ju bränna här, så kan ju... Ja. Shit, äpple var värst. Spottar ut den! Svälj, kvinna, svälj! Åh, jävla tungan i krasen! Rakt på en bit, men ingen fara. Oj. Det var bara... Det var ja. Du ser tungan ut då. Nej. Ja. Mm. Nej. Inte farligt. Jaha. Då har man provat Warheads också. Och surströmming på samma dag. Det är... Det var inte så farligt, kanske. I början. Jag tror att de skulle vara sura hela tiden. Nej. Då hade det varit lite jobbigt alltså. Men hur känns det på din tunga? Hur känns det på din tunga? Ja, lite topp. Tycker jag. Det känner jag så på den där, det brände som bara här. Bränns lukor på den. Ja, inte så jag. Vad fan. Snapchat! Yeah. Usch, vilken fan. Vilken var värsta? Vilken var? Äpple. Vad värst? Äpple var värst. Jag rapade. Och så kom surströmmingssmak fram från min stad. Fuck. Du åt ju surströmming förut. Ja, precis. Jag tog jag saker. Ja. Mm. Får man spotta ut dem? Ja, det är tack på kameran. Tack för citronen nu. Den var minst. Nej. Jag tog in sist. Den var det. Vattenmelon. Jaha, ja. Tack igen för att ni tittade. Tog er tid för att ni lät er... Ni lät oss stjäla er dyrbara tid. Det är stort. Ja, ha det bra. Och glöm inte bort att prenumerera på Toms kanal. Och min kanal också, om ni nu skulle känna för det. Så kanske vi äter bajs eller någonting i framtiden. Det beror på hur många som likar och subscriber liksom. Eller äter ännu värre. Ja, ert bajs kanske. Vem vet vart det har varit? Er rumpa kanske. Jag tänkte ännu värre. Vad är värre än bajs? What's worse than poo? You tell us. Vad är värre än bajs? Ja, surströmming. Ja. Ja, det är fan värre än bajs. Jag skulle hellre äta mitt eget skit än att röra den där fisken igen. Den fula jävla. Sill, torsk, mört, lax, jag vet inte. Strömmingar är ju sur. Strömming, just det. Men de är inte lika sura som warheadsen. I get it? Okej, det var inget. Nej, men tack i alla fall. Ha det bra. Så, nu.